leda någon nu. Ja, härligt. Har du sett? Ja. Led. Så här. Ja. Ja, du börjar på samma sida som mig. Kom. Jättebra. Bra. Men se, gå följa med. Mamman följer med. Ja. Eller mamma. Nej. Kom då. Ja. Kom då. Jättebra. Kom då. Bra. Nej, du var farlig. Ja. Kom då. Kom nu. Ja. Tänk att du ska leda. Va? Hur gör du när du leder om du står så mycket kikar på? Styr den lite i sidled, gå mot paddockkanten. Nej, Bra. Ja. Då stannar vi där. Bra. Bra. Ja, du har bra universitet. Gå lite närmare. Bra. Jag bara, yes! Bra. Kom då. Duktig. Du är ju så duktig kille. Ja. Ja. Bra, gubben. Ja. Lite större gång. Ja. Jag måste säga att det känns fantastiskt.